Bengt Andersson, som var en känd präst, var barnbarn till Anders Svensson, vars grav finns helt nära. Bengt var femte barnet i en syskonskara om åtta på Singelö. Han var ett klent barn, men kyrkoherde Gottfrid Julin i Boraryd konstaterade att han hade läshuvud och hjälpte honom därför att läsa vidare. Bengt tog studenten i Göteborg 1932, för att därefter så småningom studera teologi i Lund. Studien hade bland annat bekostats av en fond som handlare Ström i Göteborg, innehavare av Ströms beklädnadsvaruhus, hade inrättat för att hjälpa och stödja pojkar som skulle studera teologi men som inte hade råd med detta. Efter prästvigningen i Växjö 1940 tjänstgjorde Bengt Andersson som präst i Högsby, Jönköping samt Växjö. Han blev tilldelad Kungliga sällskapet Pro Paritas belöningsmedalj och blev också ledamot av Nordstjärneorden. Bengt som ofta var en anlitad föredragshållare i stiftet var folklig och stod alltid för att han var bondsonen som blev präst. Vid hans begravning i Västra Torsås kyrka var 23 prästkollegor närvarande som samtliga deltog i den efterföljande minnesstunden med många berättelser om en omtyckt kollega och vän.